Det är statyetten och det är ett stipendie på 500 000 kronor som vi pratar om till två personer som är riktiga eldsjälar och som är här ikväll, fast de vet inte riktigt om att de har vunnit förrän om ett par sekunder, Kristina. Det här ska bli spännande. Vem får ta emot Maximuspriset 2017? Det allra första priset. 500 000 kronor. Men inte sista. Nej. Inte sista. Vilka är de, Kristina? Stipendiet går till två helt underbara, inspirerande personer. Diabetesmammorna. Som är här ikväll. Där är de. Kom upp, diabetesmammorna. Och grann, ställ er gärna upp. I 5 år har diabetesmammorna Lotta och Helena skapat en positiv plats för barn med diabetes och deras föräldrar. På deras läger träffar barnen kompisar som lever med samma sjukdom och slipper känna sig udda och annorlunda. Om man känner sig ensam är det bara att tänka på lägret. Lotta och Helena sätter leken och glädjen i centrum och ger hundratals barn en plats där de kan slappna av och bara kan vara just barn. Ladies, center stage. Jag tycker att ni är helt just nu. Mina damer, varsågoda. Njut av publiken. Som ställer sig upp. Grattis, diabetesmammorna. Tack, Kristina. Stötta applåden. Kvällens största. 500 000 kronor och Maximuspriset. Vi ska se glada, inte så chockade. Chock och glädje på scen, precis som det ska vara när det här priset delas ut för första